Vi ska prata om en riktigt fräck tjuvliga som togs på bar gärning utanför Alingsås. Ja, bilderna ni ser kommer från september i år och vi kopplar in Alexis Larsson som är Postnords säkerhetsexpert för att berätta vad är det som händer, Alexis? Ja, det som hände då här i somras var att vi hade ett par incidenter som vi inte riktigt kunde förklara på en transport mellan Stockholm och Göteborg där man tar en rast halvvägs. Och där när chauffören kommer fram till Göteborg så ser chauffören att någon har sprättat upp plast och skurit upp kartonger och förmodligen då stulit elektronik, alltså mobiltelefoner, surfplattor och datorer. Så att vi vidtar ett gäng säkerhetshöjande åtgärder med hänglås, säkerhetsrutiner, omlastning av gods och byter faktiskt av rastplats för att försöka komma till bukt med det här problemet. Men det dröjer ytterligare någon vecka så upptäcker chauffören igen då att när han ankommer i Göteborg så är hänglåset borta och någon har varit uppe på trailen då och stulit gods. Ja, för vi ser ju bilderna, men vilket tillvägagångssätt tar rånarna? Ja, efter de här inbrotten då så insåg ju vi att det här måste faktiskt ske under färd. Även om det låter väldigt osannolikt så insåg vi att det här sker under transport. Då behövde vi helt enkelt bevisa att det skedde, för det var ju ganska osannolikt. Så vi specialbyggde mobila kameraplattformar som vi då satte upp på trailen längst bak i det här ekipaget. Där vi kunde filma exakt vad som skedde på trailen. Och då när inbrottet då skedde gången efter det, då hade vi bevisat att nu är faktiskt gärningsmännen uppe på trailern under färd i hastigheter över 80 km i timmen. Och då pratar vi om att man jobbar från en bil som kör med släckta lyktor bakom eran bil och därifrån jobbar man från motorhuven upp, in och sen så tar man ut godset och så hoppar man tillbaks i farten. Känns lite som en film. Vad har ni kunnat göra med hjälp av polis när ni startade det här filmandet? Alltså man kan ju säga så här att insatsen, efter att vi hade bevisat att det hade skett under transport så fick vi planera en insats för att gripa de här tjuvarna, för vi insåg att de här kommer komma tillbaka. Och just vid det aktuella gripandet så hade vi mycket stor hjälp av polisen och generellt sett så har Postnord ett väldigt bra samarbete med både polis och tullverk. Tack så mycket för informationen om detta väldigt annorlunda sätt att råna en bil. Ja, men som du sa, det är som taget från en film. Ja. Galet och farligt, inte minst.